Hej allesammans, det här är Maria och välkommen åter på min kanal. Innan jag fortsätter med den här videon vill jag höra med dig. Prenumerera du på min kanal. Gör du det för att du vill väl vara med varje gång jag skickar en ny video och motivera dig lite grann, tipsa dig om vissa saker som i alla fall jag tycker man kan addera till sin vardag för att bli den bästa versionen av sig själv. Och det vill du väl vara med i den här challenge av 25 dagar för att bli den bästa jag. Går jag igenom vissa teman och igår pratade vi om vikten om att skratta mer. Varför är det så pass bra för din hälsa, för din självförtroende att du ska skratta mer? Och mina blommor, det är inte maj nu, det är inte majblommor, men det är för att idag vi ska prata om resor. Varför ska vi resa mera för att upptäcka världen kring oss? Och vad gör det för oss själva för våra välmående och välbefinnande? Det är väl det handlar om i den här videon. Att vi ska må bra, att vi ska känna oss själva och leverera den bästa versionen av oss själva till samhället. Men först och främst till att vi är nöjda med vår dagliga prestation. Så är du redo? Nu kör vi i lite djupare i dagens tema helt enkelt. Och det kommer att bli kul att prata om resor och sånt. Oavsett om det är om du är en tillfällig resenär eller du brukar kartlägga flygplatser runt i världen, måste du ha lagt märke till hur bra resor får dig att må. Om du ännu inte är en sån stor äventyrare, om du inte följer mig, kanske gör du det för att jag kommer bara prata mera och mera om de här destinationerna som folk tycker om på stunden, som är trendiga att åka till. Och det vill du väl vara med och bli informerad. Varför är det så pass bra att resa? Alltså, resa är bra för din hälsa. Att resa har många hälsofördelar och fördelar helt enkelt. Från att minska stress till att minska risken för att utveckla hjärtsjukdomar. Det är också ett av de bästa åtgärderna mot depression. Boka en biljett, hoppa på planet och utforska en okänd stad eller land eller till och med kontinent. Det är jättebra. Det blir som en omställning, men en positiv omställning i dig själv. Jag minns i alla fall när jag var i Paris på första gången. Jag tog min semester och jag ska till Paris och ska upptäcka. När jag kom på flygplatsen, det var som en chock. Alltså, jag såg staden framme mig och det var en positiv chock. Det var en omställning som min själ märkte. Det finns som någonting hade hänt i mig och jag kommer aldrig att glömma det. Så det är sagt, det är en liten parentes och dela med dig min egen erfarenhet av att röra mig. Och om du reser, du kommer att utöka din social nätverk. Det som händer nu för tiden är att vi är så pass konstant täta med våran surfplattor och de här grejerna som vi har. Det gör att vi har lite svårt att komma till kontakt med riktiga människor och vi är inte mer nyfikna. Men det som händer när vi är på semester, det är faktiskt hela motsatsen. Vi är helt belägna att upptäcka andra, vi är nyfikna om dem och det är jättepositivt. Så om du kan resa mera, ta med dig också en notebook för att skriva ner folks uppgifter och deras kontakter. Så när du kommer hem, du skickar självklart postkort till dem, men du har också dem i din nätverk nu och det blir sånt folk som kan hjälpa dig att upptäcka mera dessa länder när du är tillbaka dit. Jag minns när jag var på Turkiet, jag har haft en vän och vi är fortfarande i kontakt med varandra. Så det blir lättare när du kommer nästan om också den vännen vill besöka dig, så animera
mera saker att prata om och det är jättebra. Det är en fördel med resor helt enkelt. Jag vet att alla har sina erfarenheter och berättar när det kommer till resor. Men när du reser blir du mer intelligent, alltså du blir mer intressant. Du lär dig vissa nya ord. Till exempel, istället för att säga jag ska resa natt för att komma till min gastroturismresa. Du kan säga jag har en red eye flyg. Det är mer teknik. Alltså du kan bara säga jag har just kontrollerat min PNR för att se till att min gastroturismresa inte var en red eye flyg. Istället för att säga jag har tittat på min bokningsnummer för att se till att jag inte skulle flyga över natten för min resa för att prova lokal mat. Eller hur? Visst är det lite trendigt att prata om PNR och red eye flyg sånt där. Ja, men du kan faktiskt lära dig en massa ord som får dig att låta som en expert. Vem vet, du kanske kan lysa i viktiga situationer också. Alltså, det är tillfället att lära sig nya saker, helt enkelt. Jo, men om du reser oftast, du kommer känna dig äventyrlig. Även om världen aldrig har varit så väl ansluten som den är idag. Det finns fortfarande många platser som inte är kända för de genomsnittliga turister. Att skapa dig din egen lista över platser som du vill besöka är extra motiverande. Det ger dig ett korrekt mål att nå, eller hur? En del bara tar kartan och pekar på en avstånd dit de vill. Och en del gör också listor om de här nya resemål de vill fara dit. Så du har, alltså känn dig äventyrlig och prova att resa dig runt helt enkelt. Att resa kommer hjälpa dig att koppla från dagliga rutiner. Vi tenderar att bli så fångade i vardagen att bli ibland, att hålla fast vid de orsaker mer, alltså ta kontroll över ditt liv. Alltså, jobbar när det är galen, försöker dina föräldrar att få dig att leva det livet de drömmer om. Hur länge tror du att du kan hålla innan du exploderar? Eller kollapsar, jag vet inte, men det går inte. Ibland är det bättre att ta ett steg tillbaka, att ta ett andetag och gå efter den berömda selfie bredvid kanske tornet i Pisa, eller du kanske vill gå och besöka Frihetsstatyn i New York. Att resa egentligen är inte ett dåligt alternativ, det är ett mest naturligt sätt att få någon att sakna dig. Eller att du saknar något. Så se till bara att du inte blir för impulsiv och inte gör vanliga små fel helt enkelt. En annan tips som resorna är väldigt kända för det är att när man reser upptäcker man andras kulturer, eller hur? Det är första målet med resor. Kom ihåg att den här citaten, Saint Augustin, han sa att världen är som en bok. Och de som inte reser får läsa bara den första sidan av den boken. Och jag tror inte att du vill köpa en bok och bara läsa första sidan. Du vill väl gå djupare i den boken. Så försök att resa, annars läser du bara första sidan av världen. Och det vill du väl inte göra, tycker jag i alla fall. Jo, men visst kan du ha det är bra hemma. Men det är bara en liten bråkdel av världen. Det är ett hörn av världen. Alltså, försök att resa. Det är bra. I mitt föregående jobb, jag jobbade med folk mot hela världen och det var jättespännande att höra olika dialekter av engelska också. Det var märkligt. Jag kunde träffa andra chefer som kom från världens hela hörn som jag kanske inte skulle ha tänkt att åka dit från typ Venezuela. Jag har haft en chef som kom från Venezuela, han pratade inte franska utan engelska, så det var jättebra att kunna uttrycka mig med honom. Och det finns flera skäl som gör att man upptäcker världen, men det är jättebra när du rör dig själv och går i kontakt i de här kulturer för att kunna upptäcka dem.
till exempel. Det finns flera orsaker till att man reser och jag kommer att klicka på länken så vi ser. Folk reser ibland för att de vill upptäcka några måltider och jag har klickat på några webbsajter. De bästa destinationen om du vill resa för att upptäcka måltider, det finns Italien och det finns Marocko med deras tagine. Det finns Spanien, ska inte säga det på franska. Det finns Peru, de har deras traditionella sätt att laga måltider. Du kan gå på Mexiko också för att prova deras fisk, soppa och sånt där. Det är inte bara tacos som är där. Så får du se mera. Du kan gå på Japan om du vill ha mer hälsosamma och om du är mer en sån vegans, du har sån vegansk hälsovanor kan du gå på Japan. Du kan gå på Indien. De har massa varianter av bröd. Du kan gå i Grekland om du vill ha fisk vid havet. Olika sorter av... du kan gå även på i Korea, Sydkorea. Eller på Libanon med de här taftor och deras sallader. Jag vet, det finns. Eller i Thailand. Thailand är ganska populär i Sverige i alla fall, så jag ska inte säga någonting mer. Du kan gå på Frankrike. Det här är en gryta av aubergine. De är jätteduktiga på de här lite högre nivå köks. Men folk blir inte mätt av det. Jo, men det var det om du vill göra en gastronomikresa. Om du vill kanske upptäcka andra kyrkor, en del reser för att titta på kyrkor. Jag har upptäckt den på Turkiet. Jag gör det också ibland när jag är på Frankrike, men då ber jag på riktigt. Det här är en lista över de 11 finaste katedraler i världen. Det finns den basilika av katedralen i Brasilien. Det finns en katedralen i New York, St. Patrick. Och det här är Santa Maria del Fiore. Vart ligger den? I Italien. Det finns Duomo i Milan, fortfarande i Italien. Det finns den här katedralen. Vi har lite svårt att i Island i alla fall. Det finns en katedral där du kan upptäcka, jättefin. Och den här är Sagrada Familia. Och den tillhör UNESCO. Och den ligger i vars ligger den? Jag måste hitta den här platsen. Men om du vet var den ligger, den ligger i Spanien. Och den här katedralen, Basile le Bienheureux, jag antar att den ligger på Frankrike, i Moskva. Okej. Och den här katedralen, la cathédrale de Canterbury, kanske ligger på Frankrike. Den ligger i England. Och la cathédrale de Vienne, den ligger i Vienna. Westminster, den ligger faktiskt i England. Och Notre-Dame de Paris, den populäraste. Jo, men du har sett, alltså det finns flera skäl till att man vill resa och upptäcka sin omvärld. Så det ska inte bara bli för att äta mat. Du kan också besöka kyrkor. Och det finns de här, om du vill i alla fall besöka världens underverk, det kan du också göra. Gå igenom lite grann. Scrolla upp och ner så får du se världens 7 underverk. Jättebra att se. Och det kan bli din resemål. Jo, men det var allt om den här videon om resor. Jag hoppas att du tyckte om det. Prenumerera på min kanal för mer. Lämna mig en tumma upp. Och ja, vi ses imorgon till en annan motiverande video. Hej då!